Hej och välkomna till One Year Gaming med mig, Skägget. Jag har nu införskaffat mig en nytt headset så att jag vet inte riktigt hur pratet kommer att bli nu. Men förhoppningsvis bra. Det är ett wireless headset från Soundblast Tactical 3D. Och min vilja var just att ha ett 3D headset. Problemet med den här är att kåporna eller hörselskydden eller vad man ska säga är så omslutande som man tappar lite av ljudet utanför, så jag hör inte lika bra min egen röst som jag brukar göra. Så jag hoppas att jag kommer runt och låter bra. Flashback gjort av i alla fall lead designer Paul Cussier på Dell Fine Software International rankades i Guinness rekordbok som bäst säljande franska spel genom tiderna. Man kan säga också att Flashback är otroligt likt Another World. Har du inte spelat det? Det måste ha spelat spela. Och det här Flashback som vi kommer se är egentligen en remake från 92-versionen av Flashback. Vi börjar. Och vi tänker väl att vi kör på medium. Det blir väl bra. Här får man lite hjälpredreferenser. Vete fasen vad det betyder. Minimap är väl bra om den är på. Climbing, autolock, ja visst, aimglaser, damage display. Jag tycker allt småfusk man kan ha på, det är kul. Då spelar man igenom spelet och så får man det roliga gjort. Jag har faktiskt på en annan video sett själva den här videon. Och jag tänkte att det får ni själva titta på och uppleva själva. Det är en viss handling som sker. Man kraschar, ska man väl kunna säga, mer eller mindre. Och tappar lite av minnet. Så att man är i den här världen och har inget minne av hur man kom dit. Ska vi se. Man använder vanliga knapparna och hoppar. Det är väldigt likt det gamla hederliga spelet i hur det liksom fungerar och är. Så vi ska väl ta oss ner kanske. Då kan man släppa taget antar jag genom att trycka där. Ja, det funkar ju bra. Och jag försöker springa lite så här, för ibland kan man hitta lite saker som ligger liksom i underkanter. Och typ här i hörnet. Och hopp eller hopp. Se om man kan göra så. Där fick vi en liten indikation på att där upp kan jag hoppa upp. Där är det en väg, men den är blockerad ser ut som. Vi hoppar ner lite här. Vi har livet längst ner höger och ett av två är våra levlar. Och upp i höger så har vi en liten inventory pryl då. Där har vi något som cirkulerar. Vi har då vår pickadolen. Man kan sikta och skjuta. Vi resumerar. Pistol. Sikt och skjut. Väldigt rörlig. Så vi går in i menyn och drar ner känsligheten lite grann tror jag. Settings. Musik. Är det command kan det vara? Nej, då är det väl assistance? Nej, graphics? Nej, då ska det väl vara här. Voices, TV, subtitles, vibration, map. Nej, du. Commands, det är de som är. Man får nog lära sig att det är lite känsligt då. Vi är på excellent, det är alltid bra. Assistans. Jag kan ta med där då, som extra fusket för det. Ja, jag vill spara allting. Finns det flera då eller? Pitch up, pitch down, så går man bara vanligt. Okej. Okay. Mm-hmm. Vi har sparat. Jag tror nog att vi får vara noga med att den är väldigt känslig alltså. Och vad man kan göra då är ju att ta sig till den där
Och det där var lite snyggt. Den här dörren och skjuta sönder den, tror jag. Så där, ja. Ja, det blir ju faktiskt intressant att den är så pass känslig som den är. De här fyrkanterna är minnen, som minnesmoduler typ. Så går man över dem får man en liten, ja, vad ska man säga, introbit och man pratar lite. Så det är det som kommer hända nu när vi traskar in här. Och sen kommer det alltid in det där när man är sån stor fanboy av det gamla spelet. Hur är han gentemot hur man upplevde han då? Då fanns ju inte den här grafiken, utan han var ju mer eller mindre en eller två färger, typ vektorbaserad grafik. Så han hade ju inte så otroligt mycket grafiska element på sig. Och jag tycker han är väl lite för... ja, för annorlunda vad jag skulle vilja ta honom. Här kan man få då ungefär vart jag ska. Man kan även komma in på skills och sätta poäng när du går upp i level. Accuracy, technology, stamina. Och nu kommer jag inte riktigt ihåg hur det var. Men för att technology så gör mer i skada med vapen. Och accuracy hade inte med vapen att göra, utan du... ja, att du träffade, men jag får med technology hade med vapen. Men där ser det ut som att du träffar lättare på något sätt. Där är att du tål mer, kanske gör mer skada också. Information. Ja, häftigt. Det var förklaringen till de här. Varför de inte kunde poppa upp rutor, det förstår jag inte. I inventoriet har jag en pistol och ett hollow, men den kan jag inte göra så mycket åt. Eller? Ja, fast jag kan inte klicka på den. Nej. Statistik, vad är det man får för? Points. Hur mycket som jag har sprungit, antar jag. Hur mycket jag dödat. Dödat olika sorters effekter. Ja, vi kör på vidare. Ska vi se om vi ska upp här. Hopp eller hopp. Och hopp eller hopp. Och när jag springer och trycker upp space så gör jag ett långt hopp. Det är bra att veta. Och hopp. Det är en checkpoint. Så att här är en checkpoint. Så då är jag, så hamnar jag här. Där är den första fienden. Ja, där. Och där. Oj, oj. Nu ska vi se om vi inte kan göra så här riktigt långt sprintahopp. Åh, busatan, det lyckades jag med. Hoppar vi ner här och ser vad som finns. Inget speciellt. Vad är det där för jäkla molukkel? Jag försöker kolla. Nej, finns inget indikation på mängd kulor. Eller hur mycket den orkar med. Gamla goda tiden, allting finns. Här är ju då så att dörren är låst tills det att jag går över den här lilla lysgrejen där. Det här är lite fuskigt. Man kan kolla framåt genom att sikta. Så nu vet jag att så fort jag går förbi den här så kommer han att aktiveras. Sådär. Oj. Oj, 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 oj. Ska vi se, vi kan ju behöva lite liv. Oj, råkar sikta samtidigt. E för att använda. Mums eller mums, mums, mums. Ja, då springer vi vidare. Sådär. Se om man kan använda det flera gånger liksom. Ska man trycka på E eller? What the frick? Jag tycker inte mitt liv går upp så nämnvärt. E. Nej, kanske slut. Okej, så fort jag backar nu tillräckligt så kommer den aktiveras. Dö då, dö! Backa då! Ska vi se. Oh, shit! Vad hörde du hur musiken gick upp? Så bara, holy creeps!
Oj, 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 oj. Det har varit mycket på en och samma gång. Bridge is getting its power from the sap. I should just follow these pipes to find out what's blocking the flow. Ja, så att energin är blockad någonstans. Jag ska följa vart ifrån. Så nu fick jag en gun module heavy fire fall om jag trycker in när ni är, vad heter det, laddad ordentligt, så kan jag skjuta hårda skott. Helt bra. Jag tror jag måste sikta på saker först. Jaha, så får jag klicka. Åh, nu är jag på väg upp där. Så jag ska följa den orangea lilla fläcken där. Okej, okay, nu tar vi ut den här var nu. Nej, de åkte där. Den står och slår emot den där, okej. Okay. Det där var väl typ en sån här som var stor och hård. Men jag får ingen orange fläck direkt. Ska vi se om vi kan komma. Måste stå jättenära för det då. Ska vi se om vi kan ställa oss typ så här då. Nej. Sådär. Okej, okay, okej. Okay, då är jag med. Man skulle hålla in vänstra knappen istället för att sikta med höger som man brukar. Okej, okej. Hopp, det hoppade du inte. Vi ska hålla in uppåt knappen. Så ja. Nej, där. Oj, oj, oj. Hemskheter. Ja, det är lite svårt att rida när det kommer en sån här. Okej. Okay. Så jag antar att de där platåerna är fulla med el. Så att inte hoppa. Inte gå på dem. Check. Check. Vi ska upp här. Hoppar vi upp, upp, upp. Och sen så trycker vi bara upp, så hamnar vi där. Ska vi se om den här ger oss mer liv nu. Nej, tycker jag inte. Tycker mest jag fipplar på den liksom. Naja, skitsamma. Aha, ah, crouch. Sådär. Nej! Skulle ju hoppat där, you bastard. Men, ixanik. Sådär, ja, jag tänkte väl, hur ska jag klara av att komma upp utan den då? Pangar vi på här då. Mm. Sen så crouchar vi. Vi ser. Gå fram lite grann och crouchar upp igen, antar jag. Eller? Ja, ah, då ställer man sig upp. Ja, men det var ju snällt. Här då. Ja, ah, man kanske bara kan skjuta den. Backa lite så kan man skjuta den på den. Nej, då kanske man ska skjuta sånt där hårt skott på den. Nu var nära. Då är det så. Nej, jag inte. Ska vi se om man kan få iväg. Nej. Nej, han siktar direkt dit för om man skjuter ett sånt där. Kanske var något jag missade bara att trycka. Nej. Jag tycker att det är här jag ska vara. Nej, då byter han över lite. Alltså. Se om det räcker med ett par stycken kanske. Nej. Ingen speciala knapp heller. Oj, här slår jag på den. Här, ta det där, och det där, och det där. Men det hjälpte ju inte mycket kan jag säga. Tror jag vi får nu är jag som jag försöker komma upp istället då. Oj, är någon lirare där uppe? Får vi dra oss dit då? Hopp. Se vad som händer. Ah! Aj!
Oj, oj, oj. Benen flög åt alla håll. Ah, ja. Ska vi se vad som händer då? Då kan man åka upp här. Ja. Okay. Ska vi se om vi kan rädda honom. Ah, du har ramlat fel. Skadeglädje. This is where this app is coming from. This is probably what's blocking the flow of the sand. Ja, så att den här blockar på något sätt. Are you okay? Do I look okay? Hey. Varför måste de alltid vara douche liksom? Riktig jävla douche. Well, you sound like him. You're GBI, right? I'm Bolt from the New Washington Herald. To be honest, it's all a bit hazy. Precis, han ramlade och slog i huvudet så han kommer inte ihåg riktigt var han kommer ifrån eller vem han är. Men kolla på introvideon så ser ni lite mer om varför man är här just. Ja, så att man behöver forsla bort honom sen. Senare. Någon annan gång. Ja, G-E-E för det något. Jaha, så han vill ha en teleporter. Nu får man ett molecular glasses. Så följer med att trycka på Q så får jag mina molecular glasses. Ska vi se hur det funkar då? Q. Det räcker med att jag trycker en gång så är de aktiva. Trycker jag bort och så är de borta. Okay. Då kan man aktivera vissa saker antar jag. Ah, den tar bara upp det livet som är förbrukat, så att säga. Okej. Nu då? Går du sönder nu då? Jag skjuter på dig. Jaha, jag tänkte väl inte spela så mycket mer än så här, utan säga det att man får kolla in lite på hur det blir sen när jag levelar upp. Skills. Ska vi se hur det var nu då. Accuracy increases chance of critical. Reduces energy by gun. Increases critical. Ja, så det är lite frågan om man vill satsa på liksom. Den här ger ju snabbare livet tillbaka. Och mera liv i princip. Plus då att den inte gör så att du får ta så mycket skada från när du ramlar. Den här gör ju mera kritisk skada av vapen generellt och granater. Och den här ökar chansen till kritisk skada och reducerar energin som konsumeras av ett vapen. Och en krist, ja, den ökar också energiregeneringen av molekylära glasögonen. Så att man får 3 points att sätta ut. Skulle det varit jag just nu så skulle jag nog bara satsat här tror jag. Typ så här. Och det är det man får så här långt. Sen kan man upgrada sina prylar, ser ut som heavy shot och sådär. Det verkar väl vara att man kanske kan bli ett par levelar i alla fall. Och som spel nu då, vad ger jag det här för point? Det går ju liksom inte att ge det något annat än bra poäng faktiskt. Men som poäng för Flashback ger jag det här Brian Wilsons mäktiga skägg. Han som är en professionell baseball relief pitcher för Los Angeles Dodger MLB. Och han har även pitchat för San Francisco Giants. Han är 1,88 lång och väger väl någonstans på 90 kilo någonting har jag för mig. Och han anses ju vara väldigt flamboyant. Det är väl typ som väldigt utåtriktad diva, väldigt stor i världen. Kan väl tänka mig blir bra översättning på det ordet. Och han har ju gjort otroligt mycket roliga saker. Jag tänkte jag länkar någon grej nere i description så får ni se vad jag menar. Och
det är lite det spelet som jag känner Flashback är. I hela liksom setminden. Det är liksom att det är sjukt kul att spela. Det är enkelt. Det är inte så jäkla konstiga kontroller. Fienderna är, ja, de är ju lätta liksom. De är ju inte det här när komplicerade och Dragon Lair-aktigt liksom, utan det är ju otroligt mera en stämning och ett spel. Men skulle jag välja skulle jag nog ta Another World, men som Flashback, tummen upp. Jag tycker det är ett sjukt kul spel. Jag kommer spela igenom det igen bara för att suga in Flashback en gång till. Det var ju liksom ett bra tag sedan jag spelade. 92 kom det ut. Väldigt stort tummen upp. Brian Wilsons yviga flamboyant skägg får det här som betyg då. Och nästa gång vi kommer tillbaka till One Year Gaming med mig i skägget ska vi faktiskt ta lite äldre men väldigt överpopulärat spel, kan man säga så, när det är populärt fast väldigt mycket om och med. Överpopulärat? Nej, det säger man inte. Det är i alla fall Skyrim och jag vill ju försöka göra lite mera än bara ta och spela Skyrim. Så att nästa gång så kommer det bli Skyrim Deluxe. Tanken då är då att jag ska proppa Skyrim full med mods, add-ons och tweaks och patches, så att det inte är Skyrim längre, utan det finns coola rustningar, det finns hus, andra slott och dungeons och companions och hästar och jag vet inte, flygande kaniner. Skyrim Deluxe kommer att komma nästa gång. Tills dess, ha det bra vart ni än är, dag som natt, morgon som kväll. Från One Year Game med mig, skägget, adjö!